Här ser du att du har fått ett meddelande och det är oläst. Meddelanden kommer i en lista och då jag för pilen på meddelandet så syns fyra ikoner. Med första ikonen kan jag radera meddelande utan att läsa det. Jag kan markera det som läst. Vill jag återgå till det och komma ihåg det så kan jag klicka en gång till så att det blir oläst. Jag kan flagga det och jag kan markera det så att det kommer längst upp i listan fast det inte längre skulle vara det nyaste meddelandet. Om det till exempel är en viktig sak, ett viktigt ärende som behöver åtgärdas, kan jag nåla fast det och det syns allt. Tid som första meddelande tills det är åtgärdat och då jag tar bort nålningen. Vi ser också att det är ett utropstecken som betyder att meddelandet är viktigt. Då jag väljer att besvara meddelande så är det förhandsvalda alternativet svara alla. Det vill säga alla som är syns som mottagare till meddelandet kommer att bli besvarade. Vill jag bara besvara den ursprungliga skribenten väljer jag svara från menyn här. Om du vill ändra det förhandsvalda från svara alla så gör du det genom att gå till menyn och växla mellan svara. Svara alla. Jag kan vidarebefordra, alltså förvara det också. Om meddelande är skräp eller nätfiske så kan jag markera det här. Om jag markerar det som skräp så kommer det att hamna i min skräpkorg och den ser jag inte bland mina favoriter men klickar jag på mer så hittar jag skräppost längst ner. Jag kan lägga det som favoriter så att jag alltid har tillgång till det. Om jag gillar meddelande eller jag vill meddela avsändaren att jo, jag har läst, jag gillar det, men inte vill besvara det så kan jag klicka på tummen.